Ska vi bo på 11 eller 12H? Där, du vet, högst där uppe där alla björnarna var. Jo, du vill bo ändå där borta. Högst uppe på en platå i snön. Långt åt helvete från allt annat. Jo, jag vet fan. Där uppe bland björnar och drakar. Jag märker också att vi har boostad hälsa nu. Så där, ja. Men jo, jag kan fan inte klättra. Vad bra då. Om du provar att klättra upp för den här pelaren. Andra sidan map, tabled. Den här pelaren. Jo, börja klättra. Då ska vi se här. Vadå? Kolla mitt HP. Jo, men jag hörde bara hur benen gick sönder på dig. Jag klättrar nu, här ska vi se. Nej. Nej, nått hälften. Av min stämma när barnen kommer upp hit. Jag nådde inte hela vägen upp. Jag måste bli av med den här jävla downstreet-grejen typ innan jag kan klättra. Jo. Det är så. Upp och hoppa. Men just det, men har du kvar nu? 220. Ja, då är jag nere på 100 nu. Under 100. 50. När jag kommer upp. Då är jag inte buggad då. Mm. 198 hade jag kvar när jag kom upp. Ja. Jag skulle kunna klättra upp för något som är 3 gånger den här höjden, typ. Ja, det skulle inte jag kunna. Jag var tvungen att använda alla mina 375. Jag har bara 280. Skumt. Jag ser om vi öppnar kartan. Jag ska öppna kartan för Age of Calamity så här. Ska vi titta vad det finns för purges. Vi behöver inte vara oroliga att bli purged av Felgard eller Elvenor. Vanguul, vi är också ganska safe från Vanguul. Du tycker inte det är en bra idé att bo någonstans vid Scar-Talon Ridge och uppåt? Du menar där borta i Scar-Talon Ridge? Därifrån och uppåt. Den bergskedjan som går där. Det ligger ju också i mitten av The Hidden Passage och ingången i vulkanen. Jo. Jag vet inte. Det gäller så ännu längre upp mot Rockfall Canyon till. Jag ser Rockfall Canyon. Ännu högre upp. På
på samma nivå. Det har jag nog inte upptäckt, tror jag. Det är på 12H. Nej, där har jag inte varit. Jag funderade typ på att bygga så typ så högt upp vi kan komma i snön. The Fort of Ymir typ. Nej, det är lite frosttemplet i höjd. Jo, det är lite kanske lite för men vi är runt om trakterna typ. Ja. Då drar vi alltså upp till frosttemplet och kollar. Jo. Det var också bordet då. Vi kan inte bo vid frosttemplet, det blir lite väl. Här till din bakom dig. Händer du, ja, du attackerar där, bara döda den där. Nu ska vi se, var tog du? Var gick du neråt eller? Där är du, stopp. Kolla till höger, här är jag. Ja, jag ser dig. Ja. Om vi klättrar hela vägen upp för den här bergsgrejen så bygger vi där. Vad tror du? Kommer vi upp? Jag vet inte fan, vi borde bygga det liksom där det inte är någon spelartrafik. Men där, åt det där hållet då, det ser ju ut att vara som en... Det är lite... Inte så plant, men... Vi kan gå upp och titta. Kolla vad det är. Ja, jag ser också där någonting där uppe. Det ser ut som en stuga. Det här kommer nog fan inte gå. Halva nu. 100 kvar. 70, 60, 50, 40, 30, 10, 0. Vet du vad det bästa är? Nej. Det finns ingen annan väg upp. Så du får teleporta till mig när vi kommer upp, när jag kommer upp. Mm. Nu kan du teleporta till mig.
Nej, det är lugnt, ja. Jag är juldrulla. Jag är juldrulla. Åh oh, jävlar, det är ju de här. Bort härifrån. Det är ju en game weapon mobs är det ju. Gott. Jo. De gick inte för mig. Gick för mig, de såg att jag var näck. Jag tror inte vi kan döda de här. Ska vi se, vart är du? Du springer åt det här hållet. Och säger så här, vi vill ju gärna... Jo, vi vill gärna inte bo vid vulkanen. Alltså vi vill inte bo med... Vi vill inte bo typ här där vi står nu. Vi vill inte bo där vi kan bara titta bakom oss och har vi massa lava. Det ska bara vara sånt rått, jävla oförlåtligt klimat det bara kan vara. Bara vara snö. Snö, dimma, eländigt. Ingen vill vara här. När någon ser vårt ställe och kommer dit så ska den tänka, vilken jävla idiot ville bygga sitt ställe här? Hur dum i huvudet får man vara? Och sen ska det fortsätta att klagas. Men vi är på G på någonting. Vi springer åt rätt håll. Det ser lovande ut. Det här är jävligt off. Det här är jävligt off här. Det finns inga trän eller så. Men jag tror vi kan göra trän. Här är det plant också. Ser det ut som framöver. Jo, det ser ganska lugnt här. Här har vi väggen så att... Inga åt det där hållet. Vad är det där? Det där ser ut som en mammut eller? Ja, det var det. Ja, det är en ubåtsmammut. Det är en ubåtsmammut. Jag fortsätter åt det här hållet lite då, eller? Ja, eller vill man vara högst upp på lejonklippan? Jag vet inte fan, det kan bli problem att bygga. Det är för brant, tror jag. Det är någonting där uppe däremot. Det är sådana där. Jo. Council. Jag är en bedroll. Det kan vi göra, vänta då. Så, nu kan jag spana här. Jo, vi går väl upp och hälsar. Jo. Vi har ju boostat HP i alla fall. Jo. Vänta på mig så vi slår samtidigt. Så vi gör så mycket damage som möjligt. Kör. Jo. Slappt. Jo. Här är Eva material. Jo. Vad har de då? Vad är det här? Vänta, kan vara intressant. North of here, bonded one, is a valley. Do not approach this place too closely. There was a clashing of sorceries here in the past, and it created a disjunction. Belief. Ja, fortsätter väl neråt här då, eller? Jo, den vill inte att du ska gå norrut härifrån. Det är lite stenig. Jaha. Men vi provar att gå norrut härifrån. Då kommer vi till... Kommer vi till väggen? North of here is a valley, bla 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 bla, sorcery, war, death, bla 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 bla. Jag tänker inte låta en sten berätta till mig vad jag ska göra. Nej. Jävla ruvena.
Det finns ett till läger där uppe på berget. Jag ser det. Det är så drygt när det är så ojämnt terräng bara. Jo. Det blir svårt att bygga. Det är liksom man får bygga, eller man får ju bygga liksom flera foundations på höjden. Jo. Men det måste en ramp upp typ. Jo. Det är lite svårt att göra det. Jag tror inte det blir så svårt att bygga här uppe egentligen. Det är bara att göra set home eller skaffa en säng här och sen liksom teleportera emellan hela tiden. Jo, ja, vi gör ju bara en liksom säng och home här. Så för oss är det skitsamma. Oj, där uppe är någonting stort där. Sätta ner nya bedrolls här. Ja. Fan, där uppe kan vi inte bygga då. Det är ju någon jävla sten. Det är någonting mer också. Jo, det är en sån här Bigfoot. Black Yeti eller vad den heter. Jo, den har du slagits mot en gång. Eivor ska ta sönder den. Jo, nu har vi inte Eivor som är här. Ja, vi går väl på, eller? Oj. Han bara går runt och smäller till dem lite på käften så de ska veta vad som, att de är vakna, typ. Slås de på varandra. Han skickade iväg den där jävla geten, sida till helvete. Ska vi gå på jätten nu då? Jo. 22k. Ja, den är ju wildlife, den slår inte tillbaka. Nej. Lika med mammuten, men den där som kommer nu, han är inte wildlife. Vad fan? Hände man? Hur då? Han hade inget HP typ. Advanced gameplay. Ingenting, man. Inte harvestan. Gör det. Inget spännande. Men då vet vi det. Här uppe kan vi inte ha det då. Jag borde döpa om mig till Spider. Eller idiot. Det finns ju ställen att bygga på här. Det är egentligen skitsamma vad som spanar. För bygger man så spanar inte längre. Tror jag. Nja, no, what the fan. Det var inte så svårt för oss att döda sådana. Nej. Det var ganska lätt. Men det måste ju nästan bli här där vi är nu, någonstans runt här. Här uppe på världens ände. Vad händer om vi går hela vägen bort dit och till andra sidan av världens ände? Vi är på väg dit. Jo, titta lite åt det hållet. Typ uppe på 14A. Jo, någonstans där. Ja, det kan bli fint. Ingen jävel kommer någonsin hitta oss. Nej. Det finns inte någon som kommer gå hit. Ingen kommer liksom ta sig dit. Kommer bara vara som en bortglömt jäkla fortress där uppe som en liten halvby. Ungefär som Hellegrad kommer det vara. Jo. Kanske hitta mer bossar på vägen.
Vi har i alla fall en massa kokoschokodumbos där uppe. Lite iron nodes. En till. En sån. Ja. En till bedroll då. Värdelös är de. Vi kan sätta en till bedroll i alla fall. Den har gått en bit. Jo. Så, nu ska vi döda den här på några slag. Jo. Så. De här är i alla fall någorlunda plant. Det här är lite bättre, jo. Vi är nära av den där jävla väggen, men vilka XP gav den där jäveln? De här? Jo. 100k. 100k, de har typ... inte alla typ 700. Jo. Hämta ner. Jo, jag tycker vi börjar komma för långt ner nu. Jo, jag men. Ner och kolla på campen då. Verkar bara vara såna här, men... Jo. Jag vill döda det också, antar jag. Nu känner jag liksom att nu är vi för långt söderut. Jo, då är vi liksom på kartan fortfarande typ uppe i norr. Vi kan liksom se den norra borden härifrån. Men nej, vi är för långt söderut. Jo. Vi får gå uppåt. Vad heter det i Skyrim där de har typ Greybeards eller Greyrobes eller vad det heter där till? Jo. Det är typ så här. Jo, det är typ så här. Planas det ju här. Jag tror Planas blir någonstans här. Jag är tvungen att dricka lite iste här uppe. Behöver vi ha Planas? Ja. Vad har du tänkt? Space behöver vi ju ha. Det är mest viktigaste. Då blir det bygga här då. Jäkligt nära den här borden, det är det också. Det gör väl inget. Egentligen. Jag vet bara att man inte vill gå igenom den. Jo. Vi vänder in nu.
man har ett fortress i den här lilla dalgången typ. Jo. Så får man liksom börja typ här någonstans och så bygga uppåt och så ha trappor upp till en stor gate och sen in och så bygga på bredden här. Jo, jag kan se det. Ja. Men hur såg det ut här borta till vänster då? Var det bara för smalt där? Jag vet inte. Vi vet att det där stora jäveln, hans bana är här till höger. Jo, det enda tråkiga med det här stället är väl att det ligger så öppet. Jo, men det kan man nog kanske ordna lite. Om vi ligger för instängt typ så kommer vi få problem med purgen, tror jag. Ja. Eller bara bygga ett riktigt tjockt jävla torn här nu. Jo, vad bra, så vi behöver ha mer utsikt. Man ser ju ingenting härifrån ändå. Det är helt jäkla orange. Jo. Vi är liksom över molnen. Vi har ingen... Vi ser ingenting liksom. Nej. Vi kan se någon jävla snabel sticka fram bland molnen lite då och då. Jo, men det är väl... Ska man väl vara glad över? Jo, jo, det ska man ju vara. Men jag tror på här uppe någonstans i alla fall att vi går här åt helvete bort från allt annat i hela jävla världen. Jo, det är vad det blir. Det är kallt här också. Helst hade man ju bott på typ 16D. Vi ser 16D. Jo, där uppe. Jo. Ingen kunde hitta. Skulle kunna hitta oss. Nu pratar de om att restarta servern. Vad ska jag se här? Vad pratar de om nu? Jo, men så länge Owner reagerar på det. Nu får vi se hur det är när det är mörkt också. Jag tror på någonstans där vi dödar det stora fanskapet. Space kommer vi behöva. Mm. Om vi... Det enda dumma nu är att vi går söderut. Jo, men vi kommer ju sträcka ut oss över hela det här stället nästan. Ja. Nej, inte hela, men det kommer att ta en hel del space. Ja. Så att de... Ser dina jävla ögon lysa där i mörkret. Jo. Du ser att mitt svärd lyser också. Nej. Synd för det gör det. Det är blått när jag har det uppe. Mm. Eller det blir blått under mig. Ja, det ser jag. Jo. Du har ett sken runt dig. Jo. Tittar lite här. Börjar det bli ljust. Owner har inte pratat, sagt någonting än. Det här fortsätter ju norrut. Jo. Jag tror nog fortfarande mer på den här dalgången och bygga ett keep där inne typ. Så jäkla brant tycker jag. Och jävligt högt blir det. Man får ju börja här och sätta foundationen här typ. Jo.
Jag vet vad du menar, men det blir jävligt brant. För på den här ytan som vi har här och bort till andra sidan, i alla fall minst lika brett som huset vi har det. Jo. Vi kan bygga ett sånt hus som vi har, fast bredare och längre, typ hela vägen hit ut. Och sen bara sätta en stor gate och så bygga något massivt trappsystem ner hit typ. Jo. Det kommer ju se jävligt mäktigt ut tror jag om man gör det. Det blir jävligt brett blir det. Jo. Det blir ju ungefär som ett dockhus. Alternativt inte bygga så brett och sen bygga någon mur eller någonting. Om man ens behöver bygga en mur här uppe. Ja, du vet fan. Det purgen är en bra fråga. Jag vet att purgen gick ju spanade inne i mitt torn på förra servern. Någonting man gärna inte vill ska ske. Jo. Och om man bara lägger till hur stora alla grejer är. Hur ser det ut inne i den här jävla... Ska vi se. Här har vi ju planare. Där uppe där du är. Ja, lite. Det är lite planare. Så ser du ut där du är. Det är bara en backe det jag känns som. Jo. Jag tänkte springa bort mot frosttemplet åt det hållet. Jo. Ser hur det ser ut åt det hållet. Det blir bara bättre för det är mer norrut. Jo, vi kommer att hamna nära vulkanen, men... Vi ser hur det ser ut. Fan, det är något stort där till vänster, ser du det? Det är enorm. Den stora jävla stenen där. Jo. Den spanade mig nyss här. Jag har inte sett den förut. Alternativ är att bygga här, men det är också väldigt guppigt. Det är också lite guppigt, ja. Här där mammuten står det minst guppigt av allt. Jo, här är det rätt så plant där, väldigt plant. Om vi dödar de här två mammutarna och bygger här så kommer inte de spana här igen. Den teorin är ganska enkel att testa. Men jo, jag tror det blir någonting åt det här. Tror jag. Det är lite klurigt, jag vet inte exakt. Här är där jag står nu. Jo. Här är... Och hit bort är det ju väldigt plant. Man får bygga upp lite här. Och så är det ganska plant hela vägen ut hit. Jag kommer döda Onen. Jag vet inte, jag sitter och smider planer i huvudet hur det kan bli. Vi kommer bygga ett Kiev, men det kommer inte se ut som en låda. Det enda tråkiga med det där stället där uppe där vi såg vi... När vi gick ut där på typ bergspetsen och tittade du så var det man inte kunde se någonting. Där uppe har vi bara fiender och en sten att prata med. Som säger åt oss vad vi ska göra. Jo, den försöker vara dominant.
Fortsätter vi åt det där hållet, då kommer vi till vulkanerna. Det är ingenting som är trevligt heller. Det blir för varmt. Jo. Där nere är frosttemplet. Där, jo, där nere är frosttemplet. Så att... springa lite här. Dörren kommer att startas om. Mm. Det måste den väl göra. Vi har ju en mod. En moduppdatering. Mm. Vi är illa tvungna. Det här är ett, men jo, men det här är ett bra, det är en bra kandidat till plats. Vi kan inte bygga. Vi kan inte improvisera och bygga längs. Samma här med, vad tänkte jag säga, vi kan inte bygga typ på bergsväggen. Jag ska springa upp där vi var och tittade ut. Nu när det är klart väder, men jag vet inte om jag hinner innan servern startas om. Jag tror på här där jag står. Det jag hade tänkt, det var att bygga ut där på bergsspetsen. Där bygger vi ett keepet, sen bara låter det sträcka sig. Över, vet du, där det blir bredare. Jag vet inte hur det kommer se ut. Eftersom det är dålig utsikt vill man ju inte bo där heller. Vad sa du? Eftersom det var så dålig utsikt också. Det är så... Man såg ju ingenting. Här där jag är. Nej, dit jag är på väg nu. Mm. Jag är på väg typ till våran bedroll här. Jag tror på stället jag står på nu. Det är, jo, inte det är lite längre bort ifrån gröna väggen än de andra ställena. Och det är en hyfsat plant. Jo, vi vill ju undvika gröna väggen lite. Den kan få vara det, men vi behöver inte se den. Säkert måste jag pelarna. Jo. Behöver inte ha väggen att titta på. Den är mest bara tragisk att se. Jag kommer hinna titta ut här. När jag kommer till dig. Jag teleporterar mig till dig. Ja. Rakt norrut härifrån är det ganska platt. Jo. Annars så finns det ju det där stället som är också rätt platt. Precis som jag har tittat nu. Vi var kvar på foten där. Oj då. Det där var inte bra. Det där var inte alls bra. Det är lugnt. Så ovanpå det här jävla templet. Inte helt fel heller, men då är vi ovanpå templet. Vi uttrycker liksom dominansen av Druvelhalla då typ. Jo. Men jag vet inte. Det är platt. Kommer jag kolla.
Ja, det är hyfsat platt. Inte för inte så drygt att bygga. Jag kan nog se ett finare ställe. Mm. Vi måste lämna servern snart också. Nu lämnar de här. Här. Jo. Det är inte helt fel. Det är nog från gröna väggen. Det är plant nog, bygger vi upp två foundations och så kommer vi över allt det här. Jo. Och vi bor jävligt nära istemplet, vilket också är fint. Det är också lite fint. Lätt att sticka ner och göra. Och så den här ute. Så. Jo. Kan man ju bygga upp någonting också, ett torn eller någonting. Jo. Ska man titta ner på alla små jävlar som går in i templet som vi äger? Jo, något åt det hållet. Vi får se. Jag kanske kan förstöra den här jävla statyn lite. Jag röstar nog på där jag står nu. Nej, Clay, med hela skiten gör vi. Och försöka bygga så bra vi kan. Det blir ju mer än ett ställe. Upp något hus och sen så ska ju marknaden också ut också. Vi ska ha ett map table, det kan vi inte ha inne. Det är för stort där. Det är så bizarrt. Vet du vad man kan göra då, kanske? Nej. Här ute på den här udden. Jo. Man bygger en trappa hit och så upp foundation, så upp på en höjd på det här och sätter en map table här uppe på udden. Jo. Nu väntar de på oss här så vi kan... Vi loggar ut här. Jag provar att placera ut lite skit när vi kommer in igen. Jag tror det här kan bli jävligt fint att bygga på.